Okay, we have with us Mateo Panadic. Welcome to Södertälje and to Assyriska. Thank you, thank you. What do you think about the game today? It was a tough game. At the end we lost, so it was a bitter loss. But I think we have to put our heads up. It was my first match here. In a long time, my first match. We have to keep our heads up, stay positive, and I think next game will be much, much better. And what do you think about your own performance, your debut here? My debut? I don't think as a striker I could do a lot in this match. It was a difficult match, they were hard. We weren't that dangerous. But this is my first match in a long time, and I think I will perform much better each game. And I will show what I can do. This is no question about it. And your relationship with the team, have you come together? Have you understand how things are working here? I'm getting a hang of it. It's a little. I have to get used to it, you know, because also this artificial grass for me is new. I have to get used to this too, and I think it will be good at the end. Okay. And the next game is against Syrianska. It's a derby here in Södertälje. Have you heard of it? And what do you think about it? I heard of it. I look forward to it. Okay. I look forward to it. I want to see how it feels. I think we will make the supporters proud. And we will see the first score from Mateo Panadic. Hopefully. I think it will be a good game. Okay. Thank you very much and good luck. Thank you very much. Thank you. Joakim, förlust idag hemma mot Degerfors. Vad säger du? En stor besvikelse från vår sida. Vi hade höga förväntningar på den här matchen. Vi har haft en bra träningsvecka. Vi kände oss starka. Tycker vi kommer ut bra i första halvlek och står upp väldigt bra. Där vi får ner dem, trycker ner dem på deras planhalva. Men vi lyckas inte skapa de riktiga farligheter. Och sen så får vi ett mål i baken. Vilket blir väldigt tungt med tanke på att vi känner på att vi har styrt den här matchen. Och sen när vi försöker resa oss i andra halvlek tycker jag inte riktigt vi orkar. Ha upp energin som behövs att vända på matchen. Och vi vet att vi kan göra mer och vi är väldigt besvikna över våran prestation. Vad var det som saknades? Det saknades det lilla extra. Den lilla glöden tror jag framför mål. Jag tycker vi gör det bra när vi har bollen. Vi har bra bollinnehav. Men sista tredjedelen att vi inte riktigt kommit till där. Vi är inte riktigt heta framför målet. Kanske att vi inte fyller på med för mycket folk. Det finns mycket, många olika detaljer som vi kan justera. Som vi kommer justera till nästa match och göra vårt bästa för att vända det här. Just nästa match, det är ju derbyt mot Syrianska. Många har jätteförväntningar och jag gissar också att ni också har det. Kommer vi se ett nytt Assyriska mot den matchen? Allt jag vet är att det vi saknar i energi i den här matchen kommer ju finnas på derbyt. Det är en extremt viktig match både för fansen och för oss. Vi vet vad som står på spel. Och det vi kan lova i alla fall är att det inte kommer saknas motivation. Och din egen, det du har uträttat idag, är du nöjd med det? Ser du förbättringar där också? Jag tycker att det känns ganska stabilt bakåt. Jag tycker vi släpper till en chans och de får ett mål på det, vilket är snopet. Men det är klart det finns detaljer som man kan justera i sitt eget spel om man ska vara självkritisk hela tiden. Nu har du spelat några matcher här också i Assyriska. Ser du någon skillnad mot Jerusalem och Israel? Skillnaden är väl organisationen kring spelet. Mycket mer strukturerat spel här. Det finns kvalitet hos spelare, det säger jag absolut inte. Men det är lite annan spelartyper och annan typ av fotboll där nere. Lite mer individuell skicklighet och böljande spel. Men här är mer organiserat, vilket man ser tydligt på Degerfors i deras försvarsspel. Okej, tack så mycket och lycka till i nästa match. Tack. Då hälsar vi välkomna till dagens presskonferens efter match Assyriska Degerfors utan 0-1. Vi börjar med att bortatränaren som får berätta om sin bild av matchen. Ja, först väldigt jättenöjd naturligtvis att vi tar 3 poäng i en så pass viktig match som det här var. Det blev väl också en ganska väntad matchbild som vi hade förväntat oss. Och vi hade en matchplan som vi lyckades följa. Vi vet om att det är otroligt svårt att ha boll mer än Assyriska här på deras hemmaplan. Vi visste att vi var tvungna att underkasta oss av ett väldigt hårt jobb och disciplinerat försvarsspel. Och jag tycker väl att vi lyckas med det. Ja, nästan till 100% måste jag väl säga. Sen har man ju alltid förhoppningar att när man väl får bollen så att säga, att man kan skapa någonting
ja, vass. Och det gör vi på några anfall och när vi väl lugnar upp det och klarar av att spela oss ur Assyriskas första press och så här, där de brukar vara bra att ta tillbaka bollen, så att, har vi också lite längre anfall och sånt, och vårat 1-0 mål är ju en sån, ett sånt anfall där vi åtminstone har uppåt, ja, 15 passkast och sen får ett bra inlägg och ett perfekt avslut där då. Så att, nej, naturligtvis jättenöjd. Tack. Joel? Ja, först, grattis såklart till Egefors som gör en bra prestation och gör det de ska. Vi hade väl ungefär samma tanke att det skulle se ut så här ungefär matchbildsmässigt. I första halvlek tycker jag att vi gör det okej i en del delar, men vi har alldeles för lågt bolltempo. Det går för långsamt allting, det är Egefors kan flytta i sina positioner och det blir liksom, ja, på sin höjd halvchanser. Spelar lite naivt i vissa perioder tycker jag också. Hade stora förhoppningar inför andra halvlek, tycker vi börjar första 10 bra. Men sen är det som att energin tar slut fullständigt och det är jag jävligt besviken på. Jag tycker att vi skapar alldeles för lite och vi ser inte fräscha ut heller. Och det är någonting vi måste verkligen utvärdera. Varför det ser ut så, om det är nerver eller om det är för tuff träning eller för dålig träning. Men det är jag väl mest besviken på, att vi inte kan skapa ett tryck på dem ordentligt. Utan det är först sista 4 minuterna när vi tar upp en mittback på topp som vi får lite halvstudsar runt mål liksom, men det är ju, ja, det är chansfotboll liksom, men utifrån vår spelidé så ska vi skapa mycket mer än vad vi gör. Sen är det klart att Degerfors gör det bra, men jag är besviken på vår prestation idag. Så är det. Tack. Är det någon som vill ställa frågor? Så här? Eller ska vi gå över till en skida direkt? Då kör vi. Tack så mycket.